Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Om man inte säger någonting så är det alldeles tyst i radion. Och vad är en podd utan ljud? Ja, det är tystnad. Och det påminner om ett band i Melodifestivalen, eller Eurovision. De gav ut en skiva med bara tystnad. Och då skulle de följa upp den med en video. Och då hade de blått ljus i 40 minuter. Vad tror vi om det? Tystnad. Jag vet inte. Är du så här djup på en fredag när vi spelar in det här? Så ska du vara så här djup. Jag har jobbat. Jag har druckit en kaffe för att orka med det här. Jag sitter med en smakis och päronsmak, ekologisk. Och så kommer du. Ska det vara blått ljus? Vad är detta? Vi skulle ju prata Kiss, Berntsson. Ja, vi ska gå igenom dina eftersnacksnyheter. Ja. Du har sagt att du saknar det. Nej, men det är mycket som har hänt. Och jag tycker det som är så spännande med de här små eftersnacksnyheterna som gör, det är att de har fler lyssnare än vad jag tittade på Bernt pratar Kiss på söndagarna. Jag tycker det är jättefascinerande. Men vad har hänt med din Bernt på söndagar? Kan det bero på att den kommer på måndagar och den kommer på tisdagar? Och folk sitter där på söndag. Det kom ingen Bernt på söndag. För den kommer på måndag eller den kommer på tisdag. Ja, men det kan hända. I den bästa av alla familjer. Ja. Men nu har vi i alla fall, tack vare dig, fått ordning på ljudet. Så nu hör man vad jag säger. Dagens sponsor. Marco Rovinen. Ja, så det var bra. Ja. Så att hör gör man, om man nu vill höra, men det är en annan sak. Ja, sen ska du bara byta program sen så att det blir ännu bättre, så du kan styra ännu mer där då. Så blir det riktigt fint då. Ja, det vore enormt spännande. Nej, så att jag tänkte att vi skulle helt enkelt titta på de nyheterna som har varit. För det är ju som så här med nyheter, att ibland så blir gamla nyheter nya nyheter igen. För en vecka sedan så var vi i Västerås tack vare vår goda vän Roger Nilsson och Natta som tog dit oss så att vi fick träffa Mark. Tänkte du på det komiska där? I den situationen. Tre gubbar sitter och i bilen och en ung tjej kör bilen, Natta, mamma nyligen och alltihopa. Hon kör bilen för att tre gubbar, 60-talister, behagar att inte ha körkort. Ja, så kan det bli. Det är ju tur att hon är intresserad. Och det här var ju en bra övning eftersom hon ska åka till Dalhalla med samma gäng. Då. Men hon tyckte det var roligt, hoppas jag, i bilen där med alla samtalsämnen vi hade. Mm. Och då blir det ju 2,5 timme till som vi ska prata i den färden. Då. Ja, men det kan vara spännande. Nej, utan en av de nyheterna, den hade vi ju på sätt och vis inte med, därför att... Vilken var det? Nya boken, eller? Men jag tänker på Alex Bergdahl lite grann. Jag får inte... Är han en nyhet, han som är farbror nostalgi? Är han en nyhet alltså nu? Du vet, förr när han gjorde sina kåserier på alla andra ställen, då var ju de helt unika och helt original för just det tillfället. Men Alex, han har nu börjat att ha ett upplägg som kommer igen. Så att nu kan han vara i Västerås, han kan vara i Nynäshamn, han kan vara i Grythyttan, han kan vara vad som helst. Och han har ramarna med sig. Och jag tycker det är en nyhet i sig. Ja, men nu är han så pass stor nu att han gör turnéer. Det här är hans Crazy Night-turné. Ja. Det är häftigt. Ja. Jo. och den ska ju bombarderas med ett avslut den 10 maj här nu. Med bomber och grejer. Och, ja, nu kanske, det är min fantasibomber och konfetti. Men
Men man kanske hoppas på en liten Kina-puff i alla fall. Han kan ju gå och hämta ut de här, för det var ju Helsingborg, de måste väl ha lokala gangsters också, så han kan ju få en banger. Puff, så att det blir någonting i alla fall. Du menar att man ska börja med såna här färg... Vad heter det? Som de har på fotbollsmatcher. Nej, för då kommer man inte kunna prata på en timme där, för då måste röken komma ut. Så det är värdelöst. Det var alltså en nyhet. Det var en nyhet för mig att han inte gjorde unika presentationer för varje ställe, för det har han gjort förr. Men det där gjorde han ju förr. Han har gjort en liknande grej förra gången, men nu kommer inte jag vara temat, men han har ju gjort såna där grejer där han pratar om en sak på flera ställen efter varandra. Det har han gjort, och det är intressant tycker jag. För jag har ju sett tre saker efter varandra. Jag har sett en föreläsning om Eric Carr i Solna. Jag har sett en föreläsning inne på Sita innan... Det var Gene Simmons-filmen då? Precis. Eller var det... du var ju på... Du har ju sett tre... Ja, men jag har sett två stycken inne på Sita. Var det, så det fyra föreställningar du har varit på? Fem, tror jag. Jag har varit i Ängelholm en vända. Ja, där, titta nu. Ja, och så sa du tre från början. Nu börjar det komma att rassla in hur många som helst här nu då. Närminnet, vet du. Vilken är den bästa hittills, tycker du då? Eller vilken njöt du mest av? Jag måste säga så här, jag tycker om den bäst. Den sista är ju alltid bäst. Det är ju ingen snack om den saken. Men fortfarande så är Eric Carr-föreläsningen i Solna, eller snarare i Västra Skogen, i en matsal mitt under brinnande covid. Där vi var kanske, var vi 20 personer. Jag kunde inte komma. Jag skulle ha kommit, men jag kunde inte tyvärr. Den är ju så pass smal och så pass unik, så att den måste ju vara bäst av den anledningen. men den har han väl bara kört där, har jag för mig. Eric Carr. För vad jag vet så pratade han på första Kissing Time, då var det ju första Kissåret. Sen pratade han... Jag var inte med eller på det, dem. Eller var det, det kommer jag inte ihåg här nu. Titta vad dåligt. Men sen på... Nej, på andra Kissing Time pratade han ju... Då pratade han ju om Bruce Kulick, Asylum-turnén och liknande saker. Det var det han pratade om, Asylum-turnén. Det var riktigt. Och där var det ju så roligt för att Bruce kom upp som gäst på scen. Och så säger Alex massvis med saker som Bruce står så här. Jaha, var det så? Ja, titta på bilden. Ja, okej. Okay. Det var så. Det tyckte jag var en höjdare. Och han var ju mäkta imponerad också över att det var så häftigt och stort i Sverige, intresset överhuvudtaget. Och att vi har så mycket personer som kan säga saker. Och att det finns kläder som var på samma föreställning som han själv har haft. Och gitarrer och allt möjligt sånt där. Så att det tyckte den han var grymt. Men det var den. Och sen har det ju varit Kiss Meets the Phantom of the Park i Eskilstuna som var riktigt rolig. Där han pratade om filmen, om ej-skratt och budgetar och manus. Och stuntmän och allt möjligt. Det låter inte stuntfacket, för det har kommit in senare. När vi drog in stuntfacket i det här. Vad är i mitt huvud? In my head med Ronny. Då kom ju stuntfacket in där. Men och sen var det ju nu... Jo, men däremellan var det ju Gene Simmons den här filmen med de här robotspindlarna. Vad hette den? Runaways. Ja, Runaway. Inte många. Och den var ju rolig, för där fick vi ju veta hur bra skådespelare Gene Simmons är och hur stor repertoar utan grimaser och ansiktsuttryck han kan göra. Vi kom fram till att det var ett han gjorde. Den här spooky eye, eller man ser lite hög ut, eller man har sniffat på något dumt. Och så ser man konstig ut. Och sen var att han var rekommenderad att få en Oscar för bästa biroll. Var det inte det? Jo, av någon
Var väl hans filmbolag? Ja, det var marknadsavdelningen på filmbolaget som gjort en annons. Den tyckte jag, jag vet inte om den filmen var upp ens en gång. Men enligt, de tyckte det i alla fall att det var... De försökte få tillbaka pengarna på filmen kanske. Jo. Nej, jag kan säga så här, nej, han var inte nominerad för bästa, varken huvudroll eller biroll. Inte någon i den filmen var det. Och nu var vi på Crazy Night 88. Det var riktigt bra. Ja, och resan och hela från albumet till slutet utav turnerandet som han drog upp där och pratade om och hur Kiss mådde. Och man har ju förstått att Kiss mådde dåligt, men hur dåligt det var. Det visste vi inte. Och sen tänkte jag på en sak. Och det måste jag tacka. Tack Alex att du sa det faktiskt, det ska jag säga. Han sa jättetydligt, jättehögt, det här är min tolkning om vad som kan ha hänt. Tack Alex, jättebra. För att det ibland blir det panik när man ska säga någonting att ja, det där är vad de tror. Nej, det är så. Och speciellt om det är i bokform så tror folk att det är så. Så att du kan ju skriva en bok om dina teorier, Bernt, så då är det så. Jo. Nej, men jag föreställer mig, nu ska vi inte spoila Alex föreställning. Nej, men, det ska vi inte göra. Men det finns en liten sak jag faktiskt vill ta upp. Och det är ju att man sätter sig in i exakt hur det var just då i det här konferensrummet. Ja, du menar när han satt och... Den var bra dramatiserad, tyckte jag. Och den biten jag vill spoila, den är lite som den är. Gene Simmons kommer in i rummet. Han har med sig en stor kartong som han ställer mitt på konferensbordet. Boom! Ja. Sen ska jag inte berätta mer, för det får man ju... Se, men det värsta är att jag kan tänka mig att J. Simon såg ut sådär också som Alex som spelar. Han är ju som ett litet barn när han kommer med sitt godis J. Simons där, och han tyckte att han har gjort mästerverk. Det tyckte nog inte vi andra riktigt att det var. Nej. För att den som sopade mattan där var ju etta Paul Stanley. Sen var det ju Bruce Gray där som var rätt så bra, som vart någonting. Gene Simmons, ja, vi vet ju alla hur Gene Simmons grejer är på de här skivorna från 80-talet. Det var bra i början och sen vart det bara sämre och sämre och sämre. Ja, så att det märkte vi när vi har pratat. Vi har ju precis spelat in en podd om första Animalize-spelningen i Stockholm. Alltså 84. 84 där, med första gästen där som var Björn. Höglund. Ja, Björn Höglund, ja. Och det var ett intressant samtal och vi kom ju in mycket på det här. Vad gjorde Gene och alla dessa låttitlar han har? Och att, är de riktigt okej? Ja, de hade nog funkat, för det är ingen som reagerar på sånt där längre. Hårdrock, det är rumsrent. Nu är de här hiphopsvideorna med dessa jättestora rumpor och allt möjligt som är mer... chockerande, fast man är nog van med det också snart. Ja, vänta ett par, tre år så. Jag tycker att om man nu inte är nöjd med hur världen ser ut just nu, då ska man ge sig på en bok som kommer i höst som heter Time Traveler. Intressant period, finns inte så mycket skrivet om det. Det finns några tunga verk som, heter han, Julian Gill har gjort. Men han har gjort... Men det är mer om plattorna, inte om tiden. Ja, men det står ju mycket. Men det värsta är att det är så jävla dåligt sammanställt, tycker jag, många gånger. Att det blir jobbigt att läsa. Vilken tur vi har att inte Julian kan svenska. Jo, men jag har för mig att jag har sagt det till honom på Indianapolis-konventet. Och pratade vi och han frågade vad jag tyckte. Och då sa jag det att det är så mycket att det blir jobbigt, för att det är så mycket så att... Man måste verkligen titta vem har sagt det här. Mm. Och sen som Ronny också sa i hans böcker att samma grej kan stå flera gånger. Bara att det är Nisse som säger det, sen kommer Bertil, och sen kommer Ove, och sen kommer Sune och säger samma sak en gång till. Och då blir det, visst det är väl bra att man får repetition, till slut fastnar det väl, men det blir tråkigt. Mm. För man kunde ju korta ner böckerna rätt så mycket mer.
Det är kanske för att man behöver en redigerare och inte ställa. Och det är väl Ronny är väl stolt över det jobbet han gjorde med Kiss i Sverige där han fick bort just den grejen där vi har Olle, Sune, Oscar och Per som säger samma sak och så kommer Lisa och säger samma sak igen. Och då han och sen finns det en bild i nästa kapitel som säger samma sak. Så har vi Ace Frehley som aldrig Men vad hände med det här jättestora avslöjandet? Det var ju så hett. Nu jävlar kommer det då. Nu ska han dra ner byxorna på Paul. Vad var det som skulle hända? Ja. Vart han rädd när Paul ringde fuck you? Paul hävdar ju fortfarande att det inte var han som ringde. Och det nej, jag tror, det tror inte jag heller. Vad fan skulle han ha ringt Ace för? Men hela den biten, den slutade med veckan efter att Ace ringde tillbaka till Eddie Trunk. Och då, åtminstone den informationen som har nått mig, handlar om dels att Eddie har sagt till Ace att får du fara med gå och klippa dig. Eller skärpa till dig. Skulle Eddie Trunk ha sagt till Ace? Ja, och det gäller även andra närstående personer till Ace som har sagt att hörru du, nej. Men nu hänger jag inte med. Varför skulle Eddie Trunk ha sagt det till Ace? För när Eddie Trunk lever ju på det här. Mm. Han älskar ju att gräva på sånt där. Speciellt när man sparkar på Gene och Paul. Så varför skulle han ha sagt till Ace att du inte får säga någonting? Eddie Trunk varit intervjuad. Jag har inte tidningen eller podd eller vet du, hemsidan framför mig just nu, men så att dels där och sen så har då Ace själv blivit intervjuad. Ja, men varför blev det inget? Och vad sa Ace då? Eddie Trunk skrämde mig eller vad då? Nej, men han säger att närstående personer till honom och sa att nej, det är nog inte så lämpligt. Men det tyder ju också på att Ace är en person som säger först och tänker sen. Ja, det kan man ju vara. Det är ju inte fel med det. Och han är väl känslostyrd. Mm. Och nu dricker han ju inte. Han är nykter och han har mött Gud. Och han har kanske hade ett samtal med Gud. Nu jävlar. Nu är jag trött på allt blåsande. Mm. Ja. Och sen tror inte jag att Eddie Trunk har sagt någonting. Där säger jag bullshit. Riktigt bullshit. Han är pådrivare och älskar när Paul och Gene får skit. Det älskar. Det är bara att lyssna på hans jävla sändningar. Det är sån jävla bullshit-snackare där. Och sen när han får Paul och Gene på besök, åh vad snäll han är då. Oh. Ja, så att nej, det är ingen man med kulor. Nej, men sen en annan sak som jag tycker har hänt som gör mig lite positiv, och det är de spelningarna som han har gjort. Folk är ju väldigt duktiga på att dokumentera de här spelningarna och lägga ut dem både här och där. Och jag tycker liksom att det har blivit lite mera hurtigt i de här spelningarna. Jag har ju sagt att de är så förbaskat tråkiga att titta på så klockorna stannar. Men nu tycker jag det börjar hända saker. Men vad är det som har blivit hurtigt då? Jag kan bara säga att det är känslan när man ser de här grejerna. För det är ju samma typ av konsertanläggningar. Det är någon teater för som tar in 1500-2000 pers. Och då ska det vara lätt att kunna skapa en publikkontakt och känna liksom närvaron med publiken. Och den tycker jag fan att de har fått till. Sen har de bytt trummis också. Jag är dålig på namn så att jag passar på den, vad nya trummisen heter. Jag såg att det var det inte trummisen som var i Stockholm 2015 som var tillbaka. Jag osäker. Tror det. Jag vågar inte svära, men det såg ut som han i alla fall. Give me the idea for this next song. It's called Shock Me! Thank you.
men jag förstår inte vad du menar att han har tagit blivit bättre. Det är mindre tråkig skulle nej, jag säga. Nej, det har väl inte hänt någonting med Ace, är ju precis som man brukar vara. Nej, men jag pratar alltså om bandets utstrålning helt enkelt. Det är den jag pratar om. Bandet? Men ja, vem är där för bandet? Är inte alla där för Ace? Jag vet inte. Jag tittar du på bandet där? Och, oj, oj, oj. Nej, men jag tittar på helheten. Nej, men det, du är ju där för Ace, för gudselov. Är det? Ja, blicken är ju på Ace. Är det Ace där så är det blickarna på honom. Aha. Går Ace bort från sig, då tittar du på de andra. Inte fan bryr du dig om vad de gör egentligen. Det jag skulle vilja, det är att de, att han sjunger mer. Det är vad jag skulle vilja. För nu lägger han ju bort sången till. Ja, men andra. Det är väl på de låtar han inte ska sjunga. Han lägger bort sången. Tycker jag i alla fall att han. Men om man nu ska köra Kiss-låtar. Men tänk på att han är gammal. Ja, men han kan sjunga fortfarande. Ja, han kan sjunga, men tänk på att han är gammal och han kanske behöver vila rösten lite och sånt här. För det är hårda partier han har där alltihop. Ja. Men setlisten är väl rätt så rolig också, tycker jag. Ja, men den är god och blandad. Mm. Det är lite synd att han inte orkar ta sig över pölen här till Europa. Han är lite lat. Han har fortfarande ingen pass, det tror inte jag. Han har inte skaffat sig mera pass bara för att tiden har gått. Du tror att det är passfrågan igen? Ja, absolut. Ja, okej. Vi säger. Vi går inte in på passfrågan då. Sen har han faktiskt, och det missade jag att säga i Band Prata Kiss på söndagarna. Han har ett namn på sin nya platta. Jaha, vad är det? Är du beredd? Ja. Är du riktigt beredd? Ja. Den kommer heta Ace Frehley. Walking on the moon. Jaha. Det ligger väl i tiden. Ja, jag vet. Ja, det är säkert. Finns det någon bild på omslag eller något? Nej, inte än. Och sen har han berättat vid flera tillfällen att det är inte ett coveralbum, utan det här är grejen han har skrivit själv. Och sen någonstans så har han... Han var tvungen att säga det. Det är lite roligt. Det är inget coveralbum, så var lugna allihopa. Det är nytt material från Ace. Okay. Ja, däremot så har jag någonstans snappat upp att det ska finnas två coverlåtar, men ja, men vad skitsamma. Vet du vilka det är hittills då? Nej. Det borde jag veta, men nej. Det gör jag inte. Heaven's on fire. Ja, så kan det vara. Den gulligaste grejen av dem allihopa. Jag kommer ihåg för någon månad sen så rackade vi ner på Three Sides of the Coin. Som hade haft med en ljudtekniker som sa att Bob Kulick var med och spelade på Ally 2. Kommer du ihåg det? Ja. Har ljudteknikern hört av sig till dig? Nej. Men jag vill dra en parallell. I en annan stubbe som heter Akida, tror han heter. Han har både en radiostation och en podd. Vlogg heter det, fan. Och där så dök en av Elvis Presleys styrbröder, måste det bli. Jo, styrbröder. Berättar om hur det var att vara ung. Samtidigt som Elvis var på sluttampen. Och han har skrivit en biografi också som jag länkade till i det här avsnittet. Men det som var intressant i det här var att eftersom den här killen, som av en märklig anledning heter Stanley i efternamn, jag vet inte varför, men det ska väl vara så. Han berättade om när han upptäckte Ally-plattan. Ja. Och sitter i källaren i Graceland och spelar den. Han låter ju sund i alla fall. Ja, absolut. Hittills låter det bra. Ja. Ally-platta och spelar i källaren och allt. Ja. Och Elvis beskriver Kiss Alive, för det är den som Billy Stanley sitter och lyssnar på. Han tycker att det är en bra platta med bra närvarokänsla. Och Billy frågar, ja, men vad tycker du om det här bandet? De heter Kiss. Jo då.
Men det låter mycket 50-tal om dem. Det gör det, säger Elvis. Okej. Okay. Och sen just den här grejen att han beskriver solgitarristen, som han då snokar rätt på, att han då heter Ace Frehley. Just den grejen att han beskriver honom som en, alltså någon slags fartfylld blixt eller någonting i den stilen. Det är den enda liksom vid namn som överhuvudtaget namnges. Och jag tycker det är lite spännande. Och Elvis favoritlåt... Ja, men det vet jag. Ja, det var Let Me Go Rock and Roll, ja. Just det. Mm. Alltså, jag är jävligt nyfiken på den här boken. Hur mycket det står mer. Och den finns ute. Den finns som digital bok att köpa från Amazon och en del andra ställen också. Jag har länkat till ja, den. Nu fick du allt det där som var om Kiss. Det har du nog sagt redan. Det kommer inte komma någon mer Kiss. Det var det här kapitlet då. Mm. Nej, men jag går rock and roll i källaren då. Nej, men jag tycker det här är lite spännande med tanke på att Elvis var inte i det bästa skicket 75. Nej. Och 77, 76, 77, det här är ju liksom den tiden som Kiss börjar bli stora. Och framförallt i Sverige, ja. 75 och 76. Och jag tycker det är jättespännande liksom i min fantasi att föreställa mig hur de sitter där sent 75 och diggar Alive i Gracelands källare. En skjorta med höga krav. Ja, och Elvis kommer där och säger, glasögon som är 5 kilo tunga med jävla bågar och guld och grejer och sånt. Ringarna där. Men det är lite häftigt ju. Om det är sant så är det häftigt. Och nu berättar han ju det, så vi får väl hoppas att det är sant. Så det är inte en sån här three sides of the coin-historia? Ja, men han säger ju att det är så. Och han är ju släkting. Ja, men då var det nog så. Ja. Och intervjun är inte gjord som three sides of the coin, där de liksom drar. Han berättar själv alltihopa. Ja. Han säger inte att det, han var i Los Angeles och så kom Elvis Presley ner i källaren. Nej. Okej. Men det var ju roligt för honom det där. Ja. Och säkert kommer den boken sälja mycket, men hur är det? Säljer Elvis fortfarande? Det hade varit intressant att veta. Eller den generationen på väg? Det är ju våra föräldrar. Ja. Alltså, jag kommer ihåg Åhléns skivavdelning i Stockholm. Ja. Den har vi pratat, eller jag har pratat om den många gånger i de här poddsammanhangen. Hade de en Elvis-hörna? Jag kan säga så här. De flesta artisterna, de hade ju en 6-7 skivor max. Elvis hade 2 stycken skivfack tjocka, alltså men bara Elvis. Och med skivfack så menar jag alltså, vad kan det ha stått i den? Så att det får plats 100 ett sånt där rack. Ja. Så 200 skivor. Och han har ju prånglat ut hur mycket plattor som helst. Men hans skivkatalog är ju jättejobbig, så det kan ju inte vara lätt att samla på honom. Nej. Det måste vara hopplöst. Så kan det vara. Ja, för det kommer spelningar, sen kommer extra spelningar och sen kommer variationer, så någon jävel hittat någon källarband. Titta vad jag hittar med Elvis, här har han skramlat. Ja. Och så hör man långt där bak någonting och så då släpper man den på skiva, så att du kan ju köpa grejer som är så gräsligt ljud. Men de officiella är ju riktigt bra. Mm. Och där kan vi återigen, jag har rekommenderat den förut men jag kan rekommendera igen, Elvis Presley-filmen på HBO. Kolla på den. Du är ju företagare och ganska bra på matte. Ja, jag hade 5 i skolan. Ja, bra. Utmärkt. Ja. Jag var på Record Store Day för 2 veckor sedan. Och jag besökte Bengans i Stockholm. Och jag köpte en Eric Carr-CD som är limiterad till 500 exemplar. Och jag köpte en LP-skiva som är limiterad till 4000 exemplar. Ja, okej. Okay. I hela världen alltså då? Ja. Det låter inte mycket. Jag tror inte att det är sant, förstår du. Det här är vad som står på deras pressrelease, det här skivbolaget. Och med tanke på, jag har ju följt en del skivpoddar, jag har följt en del kisspoddar.
Och gör man någon slags överslagsräkning på det här så kan inte det stämma. Jag la ut på, jag tror det var min personliga Facebook, en bild på 25 stycken Eric Carr-CD-skivor som Bengans hade. Ja. Det betyder... Då är det 475 kvar då? Ja, som ska spridas över världen. Och hur kan man veta att de här summorna stämmer? Det vill jag veta. Ja, du. Men det kanske är 500 i Europa då? Nej, det står inte det. Nej, det står inte det. Nej, och det... Nej, men jag blir lite så där fundersam. Just varför det här... skulle det bara vara 500 CD och så många vinyl då? Jag har ingen aning. Det är inte jag som har gett ut dem. För vinylen var väl rätt så dyr, har jag för mig. Ja, Isaac, vad gick 529 gav jag för min på Bengans. Var det en dubbel eller vad var det? Det är en dubbel. Ja, det är mycket pengar. Ja, men det är väl ungefär vad ett dubbelalbum kostar idag. Har du spelat den eller? Den ligger oöppnat fortfarande, ja. Men du har lyssnat på CD:n? Nej. Nähä. Jag har inte hunnit med, men den ska... Varför köpte du det här samlandet? Nej, men det handlar ju om att grejer som kommer på Record Store Day, det säger bara tjuff och så måste man ha. Den här har 4 låtar mer än den ursprungliga har. Och den här versionen har dessutom Bruce Kulick varit inne och producerat och pillat i, så att det här är bra skit. Det är jag nästan säker på. Vi kan ta det här nästa gång vi språkas vid. Jag satt och tänkte på en sak här. Du sa att du misstänkte att det inte var limiterat. Det kanske är som när det gäller modeller. Ibland kommer modeller där står det limiterat. Ja. Och är det kinesiskt företag som skriver limiterat, då skrattar alla. Mm. Och då kallas det i folkmun för Kina limiterat. Det betyder att det finns så länge det är efterfrågan så finns det. Så att det kan ju vara någonting sånt på de här vinylerna och sånt här också. Så att det låter lite, men, ja, nej, men om man tänker på hur hajpat hela vinylbranschen är nu. Ja. Nej, men jag skulle köpa resonemanget om de var nummerstämplade, vilket de inte är. Varken albumet eller CD-skivan är nummerstämplade. För jag vet att förra året då köpte jag köpte 2 stycken så kallade limiterade utgåvor. Det ena var Kalle Sändare. Han hade ett kit med en singel, en julskiva och så en annan kraft som de hade slängt ner. På Record Store Day? Ja. Okej. Man kan det. Ja, och då är det inte billigare att köpa någonting begagnat i en skivbutik med Kalle Sändare? Jo, nu var det något speciellt med den här som jag inte kommer ihåg just nu. Ja, men det var okej, det var något speciellt. Ja, okay. Men grejen var att den var limiterad eftersom det bara finns ett antal. Och det kan ju bara vara för svenska marknaden. Ja. Ja, okej. Okay. Men då var det någon annan platta som jag köpte som jag glömt vad det är för någonting nu. Men då var den nummerstämplad och då tycker jag att då är det okej att säga att det är limiterat. Och då vet man att det här är en av 4000, säger vi. Men att säga att en Eric Carr-CD eller en Eric Carr-LP är limiterad i 500 x eller 4000 x i en pressrelease. Ja, det var ju rätt så många som dök upp på Kissnörds och olika svenska grupper. Mm. Och det var inte samma person som hade lagt upp i olika. Nej, det var olika. Nej. Så att du kan ju plocka bort den. Ja, utav dem i alla fall 50 vinyler och 50 CD. Ja, inte lika många CD-skivor. Mm. Kanske 20 CD-skivor som folk hade lagt upp där. Sen var ju några som hade hamstrat fler också. Ja. Och jag har tittat på priserna på de här 2. Det har ju gått upp och ner. Så det är dagspriser på de här 2 plattorna. Ja. Vad är de värda nu då? Vad ligger aktiekursen på då? Kan väl ta och titta på det. Jag vet bara att när jag tittade samma dag då kunde jag få nästan 2000 spänn för CD-skivan. Nej, vilken vinst du hade gjort. Det var en riktigt bra avkastning på den där. Ja, men... Vinylbörsen.
Vilka album ska man satsa på? Det var inte där skulle man behöva bjuda in Morgan så kan han säga, ja, de här albumen tror vi mycket på här nu. Ja, fy fan. Har Crazy Nights gått upp här nu när Alex Bergdahl har pratat om Crazy Nights och värdet börjar stiga och efterfrågan på Crazy Nights vinyl? Ja, det borde de ju faktiskt göra, men nej. Nu ska vi se här. Eric Carr, Rockology, CD. I detta ögonblick. Fredag den 5 maj. Ja, tackar. Vad fan. Det finns nämligen ett antal utgåvor sedan förut av den här som är utgivna i olika storlekar. Och nu ska vi se här. Här har vi den. Du kan få den just nu för 553 kronor kan du köpa den för just nu. Då är det ju ett värdelös investering. Ja, jag gav 250 för CD. Gav du 250? Det var vinylen. Som ja. Och pris, dubbla och, pengarna. Alltså. Ja, nej, men priset har legat på som lägst 169 och som mest 1027 spänn. Men eftersom folk är vinyltokiga så tar vi den också, eller hur? Ja, vinylen är jättebillig nu då. Det är ingen som vill ha vinyl längre. Det är inte det ute. Det har jag också hört ute. Men, jag vet bara att vinyl är inne på ett enda ställe i Sverige. Det är i Kiruna har jag sett. Ja. Dagspriset för Eric Carr Rockology är på Discos 903 kronor och 20 öre. Det var ju rätt så blekt ju. Ja. Och priserna har gått mellan 294 spänn och som mest så har man sålt ett exemplar för 1223 kronor. Varför betalar man så mycket pengar? För att man är så sugen. Åh, herregud. Ja. Men den var unik och det var mycket godis. Och... Vad fick du, ett klistermärke? Ett klistermärke. På LP-skivan så är det sån här splattrad vinyl. Oj. Det är det inte på CD-skivan. Där blir det ingen splattrad vinyl inte. Är det bara en vanlig CD-skiva? Eller? Ja, men med fint tryck på. Aha, det är inte en hembränd i alla fall. Nej, det är den inte, fan Marco. Ja, men vi lila baksidan. Alltså, jag tänker ju på... Det var en Kiss-platta som kom ut för något år sedan. Det var Double Platinum och det var en tysk utgåva. På Record Store Day? Nej, det var bildskivor och de gavs ut i, sen du känner jag den här summan, 4000 ex. Aha, okej. Okay. Man ger alltid ut 4000 ex på Kiss då. Ja, det är tydligen rätt. Och den har ju sålts för mellan 4 och 5000 spänn. Ja, har du den? Nej. Nej, du missar alltid de här stora grejerna, Bernt. Mm. Du, jag måste få erkänna en liten sak. Inte en stor sak. Jag gick igenom min LP-samling idag för att jag ville veta vad har jag. Och så har jag gått igenom CD-samlingen. Det fattas en skiva som är ganska så viktig. Vilken skiva då? Double Platinum. Originalet. Den som har du inte den? Jag måste ha sålt den. På 80-talet när jag hade ju två jättestora auktioner där jag sålde i stort sett allt som jag hade. Tutti. Hur kunde du göra det? Ja, först skriver man ner vad man har. Sen gör man en lista, sen trycker man den och så skickar man den till alla som man tror Kiss-fans. Men du är ju vinylsamlare har du ju sagt och så säljer du och håller på. Ja, nej men ångesten på 80-talet. Du springer ju alla loppisar i Stockholm. Där finns det inga... Det finns inga... Det måste ju finnas på CD. Ja, den har jag på CD. Ja, men du vill ha vinyl först, originalutgåvan på vinyl då? Ja, för nu börjar det bli så här konstigt. Att folk pratar ju om de här nyutgåvorna. Ja. Att de ska så jävla bra. Nej, det gör de inte. Ja, men de kanske inte sitter med lika dyra högtalare som du och hörlurar för 10 000 och sen hörlursförstärkare för 5 000 och sen någon sån här digital spelare för 10 000 som du har där också. Vilket intryck du ger våra lyssnare. Ja, men du sitter ju där för det är det enda du pratar om när man ska prata om vinyl. Hur var vinylen? Ja, den lät jättebra i mina dyra hörlurar. Ja, hur var känslan? Ja, den var otrolig i mina dyra förstärkare.
Jaha. Så där har jag aldrig sagt. Och vinylen gled jättebra med min fina diamantnål som jag har på min dyra, dyra skivspelare med jättedyra sladdar i min jättedyra förstärkare. Marco, ja. Nu ljuger du för våra lyssnare. Nej, det gör jag inte. Du är så. Du och Ronny är likadana. Ni fan, ni är så hiffinördiga. Det ska vara det. Det ska vara det. Ja, vad gör den där då? Ja, den kan steka ägg samtidigt som den spelar upp en ny. Fan. Nej, inte min. Den kan inte det. Inte? Nej. Nej, men då måste du byta. Då måste du byta här nu då. Så här, Marco. Kiss Killers kom ju i en sån här jättenajsig tysk utgåva med så här spegelaktigt omslag. Och den var halvfartspressad. Det var någon ny digital master de hade fått det från Japan. Och eftersom det är tyskar så är de så jävla noga med allting att det ska vara så bra. Mm. Och jag lyssnade. Men det låter ju bra. Det är inget fel på det. Nej. Och så tar jag fram min hollandspressade standardutgåva från 1982 och lyssnar på den. Som är fullfartpressad? Ja. Full speed? Ja, och som låter mycket bättre. Men vad betyder halvfartspressad? Vad betyder att, maskinen rullar sakta? Precis. Halvfart, alltså halva hastighet. Vad är fördelen med det? Normalt sett så ska det vara att ljudet blir bättre. Du kommer djupare ner i spåren. Men om nålen är dålig som ska graveras är inte är gjord för halvfartspress. Mm. Det ska vi inte nöda ner. Det är ju som bilar på 70-talet. Det kommer väl ihåg vad det stod på dem. GLE, GLDX och GLE PS och BA. Och vad betyder alltihop? Allt var alltid grand, deluxe. Och sen var det beautiful eller är och fan vad det är bara bullshit. Det är ju som du har på alla de här förstärkarna. Du har ju massvis med sådana fina logotyper på dem. Och sen använder du bara en finess i alla fall till dem på. På knappen alltså. Ja, alltså på förstärkan. Du hatar alla de här konstiga. Det ska låta som en kyrka hemma. När fan vill du att det ska låta som en kyrka? Jag använder inte den funktionen. Jag använder inte. Nej. Jag har mina grejer står liksom rakt upp mitt emellan bas och du vill ju ha som de har tänkt sig att det ska låta. Absolut. Varför ska vi ha kyrkohall? Vad står det sen galleria och konserthall och vad fan? Jag ska spela första Kiss-albumet i kyrkoakustik. Varför då? Jag vill inte lyssna på Double Platinum med kyrkakustik. Nej, för Kiss är inte inbjuden till kyrkan. Han är en demon. Han håller på. Nej, fy fan vad jag hatar sånt här. Varför jag nämnde det här överhuvudtaget, mer än att få bli späkad och uthängd. Det var faktiskt för att, om det nu är så att man känner för att, ja men jag vill kanske komplettera. Jag skaffar den här jävla Double Platinum. Kan man få den för en hyfsad slant? Nej, för att det är en Kiss-skiva. Och vad alla kostar den då? Att det har jag inte tagit rätt på, för det törs jag inte. Men i min värld så är det så att varenda exemplar av varenda Kiss-skiva är uppköpta av våra kompisar, Kiss-nördarna. Och så har de dem, inte bara en utan 10, utan de har så många som de kunde köpa. Du får ringa han i Kiruna. Nu jävlar får du sluta att köpa. Jag vill ha skivor också. Får ringa till honom. Inte köpa mer. Alltså det enda du kan köpa begagnat för en hyfsad slant i Stockholm, det är Animalize och Hot in the Shade. Ska vi se här. Och så den här. Men du kan ju alltid tipsa Magnus om att det finns en Animalize. Magnus, Animalize i butiken. Kom fort. Så kommer jag. Jag köper. Men det är ju för att vi har så här galna vinylsamlare som köper. Du har ju en i Katrineholm. Mm. Sen har du några i Norrköping, Linköping, Stockholm. Och Kiruna och allt det här. Och Göteborg. De är ju helt tokiga. Men just det här, och det här handlar bara om Kiss. Om jag nu får feeling och upptäcker att jag har en lucka med skivsamling och jag vill gå och köpa en hyfsat gammal press som låter hyfsat bra.
och utan knaster, alltså någon jävel som sitter och käkar knäckebröd på mina skivor, för det får de inte. Då kan man få det för en hyfsad summa. Inte Kiss, inte. Nej. Nej. För då är det någon jävel som har gått och köpt upp alla redan. Ja, för de vet att en dag kommer Bernt och vill ha en. Nu ska vi suga honom på pengar. Stackars Bernt. Jag har ingen sån, så att du behöver inte oroa för mig. Jag är inte på den marknaden att konkurrera överhuvudtaget. När du sålde dina vinylskivor, var det inte jag, så? Ja, de är sålda sedan jag köpt några. Men jag gick förbi här för en vecka sedan, var jag inne i stan. Var åt med Åsa och så gick vi på promenad lite på Kungsholmen och sen gick vi till på Vasastan. Och då gick vi förbi ett klassiskt skyltfönster, den här skivbörsen, de som har gröna påsar, kommer du ihåg? Ja. Fan. Det är så mycket och, pengar. Och så var det tänt där inne, så såg man det här, så tog jag en bild. Ja. Och den ska jag lägga upp med den här podden. Vilka får... För det roliga var att Åsa visste ju om den här skivan, hon sa att jag får ångest, titta. Det ser ju ut precis som 80, början av 80-talet när den här började. Det är så samma jävla högar. Jag vet inte om de har kommit ner i de här originalhögarna från 80-talet ens en gång. Om det är samma högar som är där. Eller om det är dekoration nu för tiden för att det ska se häftigt ut. Och så såg man den här trånga spiraltrappan ner. Jag vet inte om de har fortfarande undervåningen aktiv. Så ja, vi måste besöka den där butiken om dagen och gå och titta där och prata om hur läskigt det är och kommer två tjocka farbröder ner för spiraltrappan och börjar det brinna, hur kommer vi upp ur spiraltrappan då? Eller finns det en brandutväg någon annanstans där nere också? Jag tror att till slut så kommer du inte vilja få, du vill inte ha det svaret, det tror jag inte. Att vi fastnar? Ja. men det, jag ska lägga upp det för det var det, man fick den här, jag sa det till Åsa också att det var lite ångest att se det där för att det såg likadant ut fortfarande. Och sen mitt emot så har ju Record Hunter bytt ägare. Okej. Okay. Han som har haft Record Hunter sålde den nyligen. Nämen. Han ville gå i pension. Oj, vad han så gammal. Ja, så att det, och så var vi förbi Nostalgipalatset och de har fint sortiment men väldigt dyra. Mm. Det är lite discogspriser där. De vet ju, för de har ju sin kundkrets så att säga. Jag har tittat lite grann förresten på Double Platinum. Du kan få en för 1,000 spänn ledigt. Ja, men det var inte så farligt. Jag vill inte ge 1,000 spänn. Det har ju du råd med. Det där tjänar du in på ett dygn. När du säljer och håller på och supportar. Ett dygn så har du fixat den där. Alltså det är kanske en ny grej man skulle göra. Man åker hem till folk, fixar deras datorer och så säger de, ja, vad vill du ha för betalning? Jag vill ha en Double Platinum, tack. I ny skick. Och inte för att vara elak, Bernt, så kommer du tjäna jävligt mycket pengar för du är väldigt långsam. Så det blir en jävla bra timpenning för dig, men inte för kunden. Det var jag snäll. Det där var intressant sagt. Jag har hört via väldigt starka källor. Bernt är inte den snabbaste kniven i... Den är vass, men den är inte snabb. Nej. Nej. Men din källa kanske skulle säga så här. Bernt Månssons ärenden öppnas inte, för de är klara. Porterat en del ifrån Sydamerika. Och Kiss små... konserter de har gjort. Ja, de är inte så små, de är rätt så stora där. Ja, men de har ju sällskapet av Deep Purple och Scorpions. Då kan man se det ut. Har de haft det på alla? Många av dem har det varit det. Och det är det som är de här jättestora, de här 60 000 arenorna. Jag bara tänkte på, jag vet att vi har pratat jättemycket om hur hoppiga och skuttiga de var när de var i Sydamerika 83. Nu ska man inte jämföra 83 med 2023. För tänkte du på Kiss eller på fansen? Nej, jag tänkte på Kiss faktiskt. Och jag funderar på, är det något hopp och skutt nu när de är där? Du har väl tittat en del också? Ja, men nu är de ju 70-plussare. Inte Tommy Tejer och Erik Singer. Vad förväntar du dig? Ja... Han rör ju på sig och så blir han ju helt utmattad och behöver varit vätskebrist där. Ja. Han kanske provade på att skutta lite där stackaren, så hade han druckit dåligt med vatten hela den dagen.
Så det var inte så jävla konstigt att det vart som det vart. Nej. Nej, men jag tänker på de här enorma publiksiffrorna i alla fall. Men om du klämmer in 60 000 pers på en fotbollsstadion och så låter du sydamerikanerna sjunga till låtarna. Ja. Jag menar, de är ju inte blygat av sig heller, utan det är... De tar över. Ja. Det visades i argentinsk tv. De sände en av konserterna live i Argentina. Okay. Och några listiga människor har ju självklart lagt dem på YouTube. Och jag hade med två korta snuttar därifrån. Bland annat så var det ett avsnitt där publiken sjunger för Paul. Ja, just det. Där, när han blir lite rörd där. Ja, han blir inte så lite rörd skulle jag vilja säga. Nej. Nej, men jag är oerhört fascinerad av de här. Ja, men det är ju vackert också på ett sätt. Och, ja. Och få den hyllningen såklart vem skulle inte bli det? Det vet man ju själv när vi har blivit hyllade för podden. Man blir ödmjuk och känner sig väldigt tacksam. Mm, absolut. Det var ju som Alex Bergdahl efter Crazy Night-föreläsning i Västerås. När folk kommer fram, unga som äldre, kommer fram och gratulerar och tycker att det är bra och fantastiskt och allt det här. Det är ju jättefint tycker jag. Jo, men han är ju som jag, är ju så jävla lättrörd så att det... Ja, men alla blir nog lättrörda. Får man beröm så blir man lättrörd. Mm. Det blir lite så här chockartat, man har svårt att ta emot det och så försöker man göra det bästa fast man tänker så, herregud, du gillar mig, men vad har jag gjort egentligen? Ja. Jag gör ju bara det jag tycker är roligt, men jätteroligt att det uppskattas och det är jättehärligt att höra. Det värmer alltid gott och det är samma som man får kommentarer på Facebook eller via Messenger eller vad som helst. Då blir man glad. Mm. För sånt värmer. Ja. Har jag berättat om, det här är samma dag som jag hade varit och köpt Eric Carr-plattorna. Ja. Så står jag med min dotter, vi står på Västerlånggatan. Hon går in för att kolla just någonting. Just det, du skulle först med oss och sen ångrar du dig och så gick du åt med dottern istället. Ja, vet ni vad ni är värda? I alla fall, så och det här var lite senare framåt kvällen. Och så sagt, hon går in för att hon ska köpa någonting i någon affär. Och så tänker jag att jag står kvar ute. Och de som känner mig vet ju att jag ser ju ingen där ute. Och framförallt så känner jag inte igen någon. Och jag vet inte vad folk heter. Jag vet att du är Marco, men det tog tid. Då kommer det fram en kille i alla fall och han presenterar sig och säger att det heter Samir. Eller Sammy. Sammy tror han hette. Och så frågar han ifall det är jag som gör den här Let Me Know-podden. Ja, sa jag det. Ja, jag är inte själv. Jag har en kamrat som heter Marco. Ja. Jo, men det vet jag, sa han. Men... Ni gör så jävla bra poddar. Jaha, varför är de så bra för då, frågar jag. Du vill hitta fel på en gång. Man vill väl veta. Ja. Och då säger han så här, nej men de är så lätta att ta in. Man behöver bara lyssna, man behöver inte kunna någonting, utan man är med i ett samtal. Det känns liksom som att man är en del i det här samtalet som förs. Och det är så jäkla bra, sa han. Och så stod vi och pratade lite om Kiss och Dalhalla och så allmänt kisspyssel. Ja. Och sen kommer min dotter ut och så säger jag, det här är min dotter Alice och det här är Samir som är ett av våra lyssnare. Och då ser jag att han ser lite sådär generad ut och så skiljs vi åt var och en till sitt håll. Och hör du det här Sami? Jag kommer ihåg vad du heter, jag kommer ihåg hur du ser ut. Jajamän. Och trevlig var det också. Ja, men såklart. Han var inte arg på dig. Nej. Det är inget som jag hade gjort på 80-talet. Nej, vad bra. Nej, det där med 80-talet behöver du tänka på. Det är förlegat. Garderoben är stängd och låst för gott. Mm. Vi stoppar in Magnus i den istället. Ja, när Kiss kommer här. Dalhalla är färdig. Nej, han ska väl på kryssningen också. Han måste få åka på kryssningen. Och om han ska på, jag vet inte om han ska på kryssningen. Jo, men det brukar han väl åka på. Carlén är väl boka på kryssningen i alla fall. Ja, Carlén väntar vi. Alltså, det är så många vi väntar på. Ja, du tänkte på... Ja, men nu har vi det här Kiss i Sverige som är... Den är jävligt jobbig för det är så jävla mycket. Och jag tycker vi går om... Som tur är så är våra gäster så pass bra.
Mm. Att de har trevliga historier att berätta, de håller igång storyn, för att jag vet inte, ibland känns det som man själv är på tomgång för att man tycker man har gjort den här saken. Men sen beror det på gästen när man tänder till också och sånt här, och det blir samtal. Och det var väl någon som skrev, eller Patrik Ekson skrev om Johan Kihlberg här, att ja, det var en bra podd, men det var inte så mycket 80-tal. Men det var ungefär att problemet var väl att vi mindes det vi mindes. Sen kom inte han eller jag varken ihåg någonting. Och vi hjälpte ju åt under vägen. Ja, just det, sitter man så här. Just det var det. Just det, han flög inte. Det tänkte inte jag på överhuvudtaget. Ja, nej. Nej, men så att för det avsnittet som kom ut nu med Kristi Gustafsson, det hade vi ju spelat in för, det var ett par månader sedan. Ja, drygt en månad sedan kanske. Ja. Och så sa du till mig att ja, nu ska vi publicera Kristi Gustafssons erfarenheter. Och jag sa, har vi intervjuat Christer? Ja, det sa det. Det var lite roligt. Ja, och så var jag tvungen att tänka efter här. Jo, just det. Jag satt vid det här köksbordet och han var klädd på det här viset. Och så, ja just det. Men det är så när det är så många intervjuer som har gjorts. Det är så många vittnesmål, det är så många konserter och det är så många år. Ja. Och de går ju ungefär på samma sätt hela tiden, cirkulerar, för att det är svårt att ha någon annan form i det där samtalet än det vi har. Ja. För att det ska ju handla om konserten, och sen har det tendens att sväva iväg, och det är jättesvårt att stoppa, för det gör väldigt lätt det. Sen är ju andra som Mikael Almse och Magnus Rundén. Ja. De var ju duktiga på att analysera och prata. Och ja, men de höll sig. Och jag kan ju säga nu att det är ett avsnitt som går med raketfart. Wow. Så att det är väldigt poppis avsnitt. Och samma med Simon Wissén och hans pappa Lena. Det går med raketfart också. Och där var det ju en liten specialare, som pappa var på 76 och sonen på 96. Mm. Så den ligger ju inte i normen där, men vi passade på att stoppa in den i Kiss i Sverige, för de hade den gemensamma, men det var far och son i samma då. Ja. Och den är jättepopulär också. Kul, det är jätteroligt. Men det roliga är att de här Kiss i Sverige har blivit, allihopa är väldigt poppis. Kul. Många lyssnar, och det är många som lyssnar på din fortfarande. Den är snart uppe på, vad blir det? Den börjar väl närma sig 1000-strecket med 1000 lyssnare. Åh, herre min skapare. Som har lyssnat minst 75% utav din podd. Att den är inställd så att det ska lyssnas minst 75. Då vet man att man har lyssnat i alla fall. Stackars satar, men samtidigt, jag menar... Ja, men den var bra, Bernt. Den var rolig och den var bra, och... Det var den första vi gjorde, och där klippte jag väldigt bra också. Och sånt där. Men jag tycker vi gjort bra. Anders Tim, den är dryga 40 minuter. Och han är saklig på sin sak, och den är bra tycker jag. För han berättar det. Och jag har ju träffat honom, han har ju kommit förbi butiken. Och där kan jag säga, det där fick jag då. Ja, jag trodde inte podden skulle vara så här jävla professionell som den var när jag hörde den. Nej, vad hade du till? Ja, men vad fan, det var ju ljud och klipp och allt möjligt. Och det lät så jävla seriöst alltihop, det trodde han inte. Och jag låter ju vettig när jag pratar, säger han själv. Nej, så han tyckte det var roligt, och jag sa det till honom, att det är många som nog har skrattat åt din tokighet. Trummisen kastar trumpinna, inte fan vill jag ha en sån jävla, den är ju använd. Var det där uttrycket använd? Ja, men det är ju en... Men han är ju ingen samlare. Nej. Han samlar på modeller, men inte på någonting annat. Undrar om jo, pistoler och sånt där. Ja. Det gör det han också. Ja, men hade Kiss kastat begagnade modeller, då hade han fångat dem. Ja, då hade han ju bråkat dem. Då. Ja, den är min. Ja, så är han i den. Du får ta trumpinne. Ja. Nej, så att vi har gjort, och nu blir det ju, nu är vi i 84 på premiär nästa fredag om en vecka, och så försöker vi nog köra att det blir på måndagen direkt en till NME Lies, och sen går vi på nästa 88, där ska vi börja boka in häftiga gäst
artister där. Så att nu måste det gå lite fort och sen börjar vi närma oss 96, för det är jävla stora hopp här emellan. Ja, och det här är ju intressant för en som bodde i en ångestgarderob under ganska många år. Jag var tvungen att fundera på hur många gånger Kiss var här under de här åren. Ja, och jag missade, du var ju 97. Ja, men det intressanta är att jag... Du vet liksom, när man 88, inte... 96. Mm. Och just de här åren... Det är jättelång tid också, för jag vet ju hur långt det var mellan 76 och 80. Det var ju liksom en ioner utav tid. Och då tänker jag på de som såg, vi säger 83-84, så sina första konserter. Vilka ioner av tid det måste ha varit i 88? Ja, det var jätte... Och sen hade det ju... Musikklimatet hade ju ändrats. Vi var ju på väg mot den här grungen som börjar sen. Att vi var ju på väg mot det. Men vi visste inte då att vi var på väg. Det hade ju kommit band som lät lite stökiga, Guns N' Roses och allt det här. Ja. Det hade ju börjat komma den typ av musik. Stökigare rock. Mm. Men att det skulle bli en sån hel omvändning på det här pudelrocken, att den bara var spik i kistan och hej då. Det hade nog ingen tänkt sig. Men tittar man i backspegeln... Ja, det var nog inte så konstigt, för jag var ju själv... 89 så var jag så trött på många av de där jävla banden som fanns. Alltså som, och det är där de fick det här namnet utav mig, då, musrock, för att det var ju där de vände sig till. Mm. De vände sig fan inte till oss grabbar med de där grejerna. Jag undrar, vem utav alla våra gäster var det som... han var med ett band... Och han skulle åka till USA och teckna kontrakt. Och sen precis innan så ringer... Chris Lane, din favorit. Så var det. Ja. Jag tycker den historien är så jävla... Ja. Och varför är han din favorit? För att han är så fin. Nej, för ni älskar Vinnie Vincent båda två. Säg som det är. Mm. Ja, titta, nu vart du alldeles rosa i ansiktet, alldeles varv. Mm. Och snart ska vi prata om det där eländet igen, för att nu han... Nu har det börjat, så nu kan vi börja boka in honom också där nu. Har han slutat turnera nu så att han... Japp, han ska ha gjort klart sitt album och han ska turnera färdigt om han inte bokar upp sig på någonting annat här. Så vi får väl hejda honom och få med honom på den här Mark St. John-specialen som vi ska göra. Det kanske var bra, skulle jag säga. Det kanske ändå var smart av... mig och Olle när vi var i New York 90, att vi faktiskt såg dem där. Med tanke på att jag missade 88 i Sverige. Och det var ju inte så mycket att se heller, enligt vad jag förstår. Jo, 88 var helt okej. Scenen var ju inte, musikaliskt var det bra, men scenen var ju inte mycket. Det var ingen Kiss-show eller någonting, det var naket. Och det kommer du ju höra på de här... Du får ju uppleva 88-erna via olika berättelser här nu. Då. Och det blir ju fantastiskt roligt. Ja, så att det är ju Carl Linnaeus är ju en utav dem, och så var det väl Emil Örtemark, har jag för mig, den andra. Det kommer ju vara sen har proffs, jag för mig, det är ju proffs båda de här. Det var nog inga fler som vi ska ha på 88-an överhuvudtaget, att det räcker väl också för att skotta. Men Örtemark och Carl Linnaeus berättar om 88. Det bara det får en att... Så att nu börjar vi ta, nu har vi ju klarat av Animal Eyes, så att nu ska vi ta kontakt med dem och börja förbereda 88. Men sen 96, då är det ju Patrik Larsson och Alex Bergdahl, och de kommer ju ha i separata poddar där Oraklet ska få berätta om sin bästa konsert, misstänka. Jag tror den tillhör toppen för honom. Jag måste ju fråga, har du tagit fram det stora SD-minnet då? Så att allting får plats. Ja, men det kommer få plats. Och sen har vi ju 97 Daniel. Mm. Och som vi väntar på. Och han vart väl förskräckt nu när jag skojade till Lick It Up-grejen här och bytte ut alla ansikten för Lick It Up med Christer Bergström. Jag gick igenom hans Facebook-konto där och hittade bilder på olika sätt och sånt här. Så det var riktigt häftigt. Sen har vi ju 99, så är det faktiskt Henrik. Då undrar du, vem är det? Ja, att Henrik är ett vanligt trevligt namn. Ja, men det var ju han som bjöd dig till Trollhättan. Den Henrik. Jag älskar honom så mycket. Ja, så att du ser, han är ju den som bjöd ner dig där. Så att han ska prata om 99. Och sen hade vi
Vår egen pizzakung. Har du missat det? Nu gör vi reklam. Ska du ha en deg och göra en pizza så ska du använda knegendegen. Oh, jag vet. Han bor i Skåne. Knegendegen. Det är Mr. Loranga himself vi pratar om. Och jag kan ju bara säga att det ser för jävligt bra ut. Alltså hans pizza, det är riktigt fina. Och nu när man har börjat gå på så här bra pizzerier tack vare Åsa som visar runt om det, så de säger, det ser ju ut som 800 grader och alltihop på de här fina. Det är, oj, oj, oj. Johan Rönn, vi kommer ju prata så här, så vi kan ju inte få någon jävla pizza ens en gång. Men han får skicka via bud en pizza till oss där, i sådana fall. Men 2010 har vi ingen. Än? Nej, där söker vi. 2013, ingen. 2017, där har vi Fredrik Axberg. Det räcker gott och väl. Mm. För det var ingen höjdare, jag vill inte komma ihåg den heller. Sweden Rock 2019, ingen. Men vänta ett tag nu, 13 då, Sweden Rock? Nej, där har vi ingen och den är ju katastrofal. Och det är Stockholm, Friends Arena, Spindeln ska komma ut. Och det finns mycket att prata om där också. Mm. Men, och sen har vi 2022, Magnus Mjöhagen som har tagit kontakt med oss. Ja. Han såg sin första då. Så att men det finns öppna slottar. Och vill du prata, det behöver inte ta världens längsta tid. Det kan vara på en halvtimme, så är det bra. Mm. Så att vi börjar bli lite slitna ut det här turnerandet. Både Bernt och jag här nu när vi har fart runt i Sverige här. Det tar på kroppen det här turnerandet. Och rösten. Och på rösten. Ja. Vi känner att vi får nog börja använda så här, vad heter det? Voiceback, eller vad kallas det som på sig? Singback. Du menar alltså att vi har några stycken som kommer in och pratar som vi, och så sitter vi bredvid och säger det låter bra. Så kan man peka, nej, så där skulle jag aldrig ha svarat. det kan behövas. Så att det behöver inte bli världens längsta poddar, det är inte det som är det viktiga. Mm. Det handlar om en story, och nu talar jag till dig. Inte till dig, Marco, jag pratar till dig som tänker att men det här vore ju kanske kul i alla fall. Vad behövs utav mig? Jo, du måste ha ett minne. Det måste du ha. Ja, du måste komma ihåg konserten. Du måste komma ihåg hur det var innan och vad konserten gjorde för dig. Våga öppna sig lite. Mm. Det är inte så farligt. Det är ingen som ser dig på bild, man hör bara dig. men det som en del har undrat, hur läskiga är de här Bernt och Marco? Nej, det är inte. Det beror ju på stämningen. Vi kan ju ställa obekväma frågor, men... Nej. Har vi gjort det? Nej, det har vi aldrig gjort. Jo, du har ställt sådana till mig, men det får jag ta. Det får jag ta på mitt ansvar. Fanns det några fler nyheter att prata? För nu har det bara blivit ett samtal utav det här. Var det slut på dina nyheter? Eller har du tagit upp alla viktiga? Nej, men jag tog upp dem som är... Alltså, som du tyckte var viktiga? Ja, det är så här att saker som var viktigt för 3 veckor sedan är ju inte viktigt. Ja, det är inte viktigt. Det är så det blir med nyheter. Har du varit på något roligt då på scenen? Jag har varit på konserter. Jag har varit på Lättakuten och fått rosfeber. Ja, men det har ju ingenting med konserter att göra. Nej. Eller var Guns N' Roses inbjudet? Och, jag såg Wasp. Han med Lövbiffen. Ja, han skulle komma tillbaka till 1984. Vi skulle få uppleva showen. Vi skulle få uppleva det häftiga och allt det här. Vi skulle få känna på hur det kändes 84. Den här häftiga turnén. Förlåt, men hade han någon entrecote eller någon lövbiff med sig? Ja, efter han hade gjort den här marknadsföringskampanjen på 5 minuter som han spred över nätet, där han pratade varmt att nu ska vi få uppleva, så tänkte jag så här, ja, det låter ju bra, jag förväntar mig inte att få någon lövbiff i huvudet. Han kommer inte ha en såklinga i skrevet som han kommer skära köttbitarna på och sånt här, och han kommer inte skära halsen av en flicka som är inne i ett skåp med bara bröst och sånt här, och blodet rinner, det kommer han inte göra. Och han kommer inte dricka blod ur en dödskalle, det har jag inte förväntat mig. Och då tänkte jag så här, ja, det här låter ju bra om det ska vara så här. Jag ska äntligen få höra de här låtarna igen som är från 84, som är en av hans
eller ja, hans, det är hans band, en, hans bästa skiva tycker jag. Sen kommer Crimson Idol som tvåa, och sen kan man ju diskutera, men den första är en klassiker för mig och den betyder väldigt mycket, så jag tänkte att jag skulle få återuppleva det som jag hade fått återuppleva på Glädjehuset, men inte de här köttbitarna senare. Nej. Men det vart ju inte så. Och det värsta var att jag var redan jag var förvarnad utav besvikelsen när jag såg premiären i USA. Och där hyllade de konserten jättemycket och tyckte att det var jätteroligt med medleys hit och medleys dit och Fuck Like a Beast i 2 minuter. Det var jättehäftigt. Det är inga kompletta låtar. De spelar och allt det här. Och ja, det låter ju bra och det är maffigt. Frågan som man ställer sig efter ett tag är det på riktigt eller är det på låtsas? Menar du konserten eller framförandet? Konserten. Och den frågan har jag ställt med de senaste gångerna jag satt. Samma med Crimson Idol. Är det på riktigt eller är det på låtsas? Är det så här bra? Låter gubben så bra? Spelar de så bra? Som basisten till exempel. Jag vet inte fan om han kan spela snart eller inte. Han flänger runt och han ser så jävla otajmad ut. Han är på fel ställen och sen hatar jag det här jävla Blackie-låsen. Han ska peka. Nu ska du sjunga. Det borde han väl, han har ju varit med så jävla länge i bandet så han ska veta det utan till. Behöver inte peka. Hålla på det. Det kanske ingår i hans show, det där jävla pekning. Jag hatar det. Och sen det här motljus. Du ser, det är kolsvarta figurer. Och sen den där jävla dödskalle mikrofonen han har. Jag har hört den i tryck där han kallar den för Elvis. Om jag förstår dig rätt, så vad du egentligen säger är att de som missade konserten för att han var tvungen att åka till Tyskland och ta sprutor, de missade ingenting. Ja, jag hade ju köpt biljetten så då såg jag den. Hade jag inte köpt biljetten hade jag inte gråtit. Nej, för det är väl som Ronny sa också att Han var ju mer besviken än vad jag var. Så att det är ju bra låtar. Det är inget fel på låtarna. Låtarna är bra. Det var ju inte det han sa. Och han marknadsförde det i 5 jävla minuter med sin jävla video. Som han gick ut där han lanserade den här turnén. Vi ska tillbaka. Vi ska uppleva. Det är falsk marknadsföring. Jag har varit så besviken på det. Sen publiken tyckte jag att det var bra. Folk var igång. Allt det här. Men det bara kändes så där. Och jag har ju hört ut andra som har konstaterat att sen spelade jag in en video. Jag väntade på min favoritsnutta som jag hade. Äntligen ska jag få höra The Torture Never Stop. Yeah.
skulle jag få höra igen. Ja. Jag har inte hört den på jättelänge. Fick ja, den låter jättebra. Och det värsta var sen jag la upp den på YouTube i 4K och allt det här ljud. Det låter för bra. Nämen. Jo, det låter för bra. Det är ju det som blir... Och så kom... Det var Johan Strömqvist som jag tror la upp en kommentar där. Ja, då fick jag det bekräftat. Och då kan man ju fråga sig, vad fick han bekräftat? Ja, jag vet vad han syftar på. Du får gärna berätta. Ja, att det inte är på riktigt. Du har sett saker och ting är förinspelade. Det låter så jävla bra på den här videon. Jag ska lägga upp den här videosnutten på vår Let Me Know där. Så får folk titta, för det låter för bra. Det börjar ju spela skivan så låter det säkert som skiv. Det låter för bra. Mm. Men jag blev inspirerad lite grann nu när du berättade om de här medlina. Ja. Vi brukar ju när det gäller Kiss gnälla på att ja, det är bara 20 låtar och det är samma 20 ja. Låtar alltid. Perfekt att köra medlis. Ja, men Kiss, för Kiss skulle det vara någonting nytt. Ja. Men för Wasp är det inte det, för det har han gjort de senaste 15 åren i Europa. Mm. I USA är det ju jättelänge. Han har ju inte turnerat i USA på jättelänge. Mm. Så de är ju alldeles till sig. Oh. Och sen att han sjunger Fuck Like The Beat. Oh, det här är ju jättehäftigt. Ja. Och så kommer den här jävla moralvideon innan. Fan, i 5 minuter jävla texter. Hur farligt det var. Hur den här, vad hette hon, kärringen som ville stoppa det där. Alltihopa, de här politikerna. Hemma och skola. Nej, men jag vet vem du pratar om. Ja, de här mammorna. Som ja. Enda de gjorde var ju ökade skivförsäljningen för de här banden. Ja, just det. Det är den här mamman som såg till att det kom etiketter på skivorna. Ja, och det ville ju alla ha sen. Ja. Och då, la man ju in ett fack, fast man aldrig hade ett fack, så la man in fack. Mm. Men då kom vi på söndagen, då var jag på konsert igen. Magna Carta. Ja, Magna Carta Kartell. Och då träffade jag Anna-Lena Grip som jag inte träffat på jättelänge. Träffade jag senast på när jag var och såg Magna Carta Kartell på Nalen. Som jag tyckte var en bra spelning. Ja. Och så, för jag lärde känna henne när jag var på Royal Albert Hall med Ghost. Just då det. Då mötte vi henne på flygplatsen. Det är en äldre tant. Pensionär. Se där. Så att hon är väl misstänker jag 70 plus nu, för hon var ju pensionär precis då när vi träffade henne, och rolig, och hon hade upptäckt Rammstein. Kul. Och hon var jätteavundsjuk. Har du sett Rammstein? Så började jag räkna där. Ja, jag tror det är 6 eller 7 eller 8 gånger jag har sett dem. Uh-huh. Oh, aldrig sett dem. De är så häftiga. De är tunga. Och sånt där. Och ja, inte så. Det är väl mer show tycker jag. För det beror väl på definitionen vad tungt är. Vi är ju vana vid ännu tyngre saker. Ja. Och vi laddade upp där med en snitzel innan. Och sen gick vi ner dit. Till nej, vad hette det här stället? Hornstull. Debaser Hornstull. Hornstull strand. Mm. Okej. Okay. Aldrig varit där för. Jättebra ställe var det faktiskt. Jag var förvånad. De hade en fin bar till... Ena sidan höger, en stor restaurang och bar man kunde dricka. Och sen på vänster sida i lokalen efter en lång bit så kom en konsertplats där man kunde... Och där var en lång bar också om man ville det, om man hade behov då. Och då var det söndag, jag skulle jobba dagen efter, så jag var inte så intresserad av drickandet då. Nej, det blir inte bra. Ja, och så tittade vi på konserten och jättebra, musikaliskt jättebra band. Men då kom den här kontrasten att de spelar ju låtar som är så jävla lika. Det går ju, jag saknar hårdhet. Någonting som skakar om. Någonting som gör någonting annat. För det blir ju så sömnpiller till slut. De är jätteduktiga på att spela och sånt här. Och jag träffade bandmedlemmar efter konserten. Och jag frågade till och med han som sjunger i bandet. Han som spelat i Ghost. Jag pratade med honom och frågade rakt så här, är du Kiss-fantast? Och han bara stod och tittade, vad menar varför skulle jag vara det? Och så kommer han har en podd, säger hon då. Ja, vad handlade om Kiss? Och då stod det två andra så, om Kiss? Ja, inte sånt, om rockbandet. Aha, rockbandet Kiss, de förstod det helt fel då. Och då sa han, nej, det skulle jag kunna klara av på 5 minuter. Men då hänvisade han till en annan. Och det vet ju alla vem han hänvisade till.
Påven själv. Ja, påven själv. Han ska ni prata. Ja, men det vet jag redan att han är galen. Mm. Han är helt kissgalen, det vet vi. Men han var jättetrevlig. Han ville veta podden också, så jag fick visa podden till honom. Han sa, jag ska in och lyssna. Som svar på din fråga som du ställde för en stund sedan, konserter. Jo, Depeche Mode, väldigt snart. Ja, du ska dit? Ja, jag går dit. Min son går dit, min dotter går dit. Okej, då kommer du ha Åsa där också. Ja, hon kan få vara med oss. Hon ska dit. Hon kan få vara med oss också. För att hon påstår att de hör man vad man sjunger. Ja. Men man hör inte vad Kiss sjunger. Och det säger jag bara, vilken bullshit alltså. Ja, det har jag inte lagt märke till. Nej, att man inte ska... jag sa det där har med ditt öra att göra vad du vill lyssna på eller inte. Mm. Nej, man hör inte vad de sjunger. Får man texterna med sig. Mm. Och sen, jag tänkte på en konsert som du och jag var på, jag tror det var sent i höstas. Vilken var det då? Tove Styrke. Ja, men den har vi pratat om. Mm. Men, jag var tvungen att lägga in den i, jag brukar lägga in mina konserter, de få jag nu ser, brukar lägga in på någonting som heter setlist.fm. Ja, okej. Där brukar du gå och kika och se. Ja, men liksom vad det är för låtar som olika band kör och sånt där. Jag brukar lägga in det som jag sett. För det kan man göra. Det finns en liten knapp där det står I was there. Ja, det har jag sett. Och då konstaterar jag att Tove Styrkes konsert var inte upplagd. Det var dåligt, så att den la jag upp. Och sen så kollade jag även efter förbandet. Hon hette Serhat. Just det, hon med rumpan, ja. Mm. Ja, det var det jag såg med hon. Ja. För jag tänkte det att därför hon var så pass professionell och så pass bra för att vara förband, eller vad man ska kalla det. Du var också fascinerad utav rumpan? Då. Nej, jag pratar om sången. Det visade sig att hennes stora grej, det är inte att stå på scen, det är att skriva låta till Melodifestivalen. Jaha, och då var det väldigt poppis då. Nej, men och då var jag så här nyfiken. Jag tänkte, hon sjöng bra, det var professionellt framförande. Men sista gången som jag hittar att hon har stått på en scen, det var 2019. Det är ju precis innan coviden kom. Ja. Så jag varit lite förvånad över att hon har gjort så pass få scenframträdanden. Men då var hon väldigt duktig ändå. Och publiken visste ju vem hon var. Mm. Och så var där visste gott och väl. För det var, det var väldigt fart på dem. Ja, nej, så jag var tvungen att lägga upp både hon som artist. För hon fanns ju inte heller omnämnd. Och det tyckte jag var tråkigt. Och sen att hon hade spelat på Nalen. Det var ju där vi var. Så att det var intresseklubben antäckta. Skulle jag säga. Ska vi börja avsluta podden här nu med en liten god sak här nu bara? Att det är inte så långt kvar till Dalhalla.
är juli, va? Det är 2 månader tid. Ja, drygt 2 månader. Och du jävlar. Ja, det går fort. Du, jag behöver en biljett till, kan jag tänka på. Ja, det var det jag tänkte, att du skulle annonsera efter en biljett. Vilken dag var det? Den 13:e? Det är den 13:e. Sista dagen. Mm. Och Bernt vill inte stå utanför arenan och bli biten av myggor och inte få uppleva sista spelningen. Det säger Marco för att han bryr sig om mig. Ja, och jag har 2 biljetter. Jag tackar Fredrik och Tina. Mm. Och jag fick leveransen i Västerås när vi satt och åt den där fina maten vi åt där. Ja. Just det. Hon frågade om mina preferenser och då pratar vi inte om mat. I vilket sammanhang då? Ja, hon frågade vad jag hade för preferenser och då berättade jag vad jag har för preferenser. Aha. Någon som är snäll, kulturintresserad. Ja, det var ju det. Vi skulle ju matcha dig med någon. Det är ju några som fanns där. Mm. Har hon hört av sig? Nej, har hon inte. Jag är besviken. Har du tagit kontakt med Tina då? Jag har inte hennes namn någonstans. Jag kan inte söka. Hon är i min vänlista. Tina med 2 i. Får vi söka upp Tina med 2 i. Ja, eller så söker du Fredrik. Ja. Han är kisstokig. Han finns i kissgruppen, Fredrik. Mm. Jag tyckte det var otroligt fascinerande när du och han, som är trots allt konkurrenter om samma marknad, fast i olika städer, och ändå ser ni så fina mot varandra och pratar så här: har du sett den här modellen? Den säljer bra. Ja, det går ju inte, man kan inte konkurrera. I den här branschen, den är så liten i sig själv, så att det finns inte så många affärer kvar. Och så finns det fysiska affärer så ska man stötta dem. Uh-huh. Det tycker jag är jätteviktigt. Och jag tycker det är roligt att han gör någonting och det snurrar på. Och det roliga med att han finns ju inte på webben. Han annonserar på Facebook att här är butiken, ni måste komma dit. Oh. Men jag har förstått att man kan titta på bilder och ringa honom. Och säga, jag vill ha den här modellen. Så kanske han skickar det. Ja, han är inte på den nivån där som vi är, att vi skickar, och det är en viktig del utav hela grejen att skicka grejer också. Det vet jag, när jag varit i din butik, då kan man höra det plingar till någonstans. Ja. Och så ser du alldeles så här ut, för då har Marco fått sälja grejer. Ja, då blir man glad när det är så här, äntligen gick den där. Vad skönt. Ja, ska vi stänga, eller var det någonting mer kissigt vi ska avsluta med här innan? Nej. För nu har vi pratat så mycket icke-kiss. Mer än att de här samtalen tycker jag är väldigt trevliga. Ja. Jag har noterat på när du har läst upp hur bra de här går, att det är tydligen som så att våra lyssnare vill ha 2 farbröder som pratar kiss. Ja. Med eller utan gäster. Och är det inga gäster, då är det ännu bättre. Och när vi har gäster så blir det ännu bättre. Ja. Det är alltid bra. Ska vi avsluta med att säga så här: har du bokat den där dubbelplatinum som du såg nu då? Nej, har jag ska inte. Ska du göra det nu? Inte för 4 000 spänn. Du sa att de var för 1 000. Och så är det frakt. Och så är det tull. Men det blir nej. Jaha, var den är utanför EU? Mm. Vet du vad? Vi gör så här. Vi testar en grej. Är du beredd, Marco? Ja. Om du har en amerikansk pressad double platinum, typ från den tiden då skivorna kom, och du inte vill ha supermycket, du vill ha några hundringar, jag gissar att man kan få det här för några hundringar, för det handlar ju om den som säljer och den som köper. Den kommer att komma till ett bra hem. Och jag tror att om jag ber riktigt fint så är det någon som hör det här, och sen hör de av sig till dig eller till mig via sociala medier, och så kommer det här lösa sig. Det och en biljett till den 13 juli i Dalhalla. Det här kommer att bli jättebra. Har du börjat använda vår podd som plattform för dina inköp här nu? Fy fan, Bert.
Nu har du gått långt här nu. Ja, men det funkar ju. Det där var lägre än, vad säger de på reklamen, lägre än någonting. Ja, vilket var det som det var lägre än? Jag kommer inte ihåg, fan, det var någon jävla lägre. Ja. Eller så är det cykel på köpet eller vad fan det är också. Ska du sälja några modeller här nu? Nej, det ska jag inte. De hittar till mig ändå. Jag har sålt ett antal Kiss. Vi kan göra Kiss i Sverige-boken finns, men nu börjar lådorna se, det börjar se mörkt ut här nu. Så passa på. Ja. Mörkret är på väg. Ja. Har inte den varit slut i 6 år? På riktigt alltså. Den har varit slut tills jag hittade de här lådorna. Mm. Så Johan Falk till och med säger, vad fan har du kvar? Ja, jag hittar lådor. Så det tyckte han var roligt. Så han skickade någon till och med som hade skrivit till honom. Har du Kiss i Sverige? Det ska finnas kvar. Nej, jag har inga. Du får höra av det till Marco som ska ha något. Mm. Så det är lite häftigt. Så nu säger vi så, Bernt. Jag vill så får du ha en trevligt fredagsmys här nu då. Ja, men jag ska göra mitt bästa. Tack detsamma, kära Marco. Och så ska jag jobba imorgon och alltihopa där. Det ska inte jag. Men jag ska gå och gratta lite folk. Det ska jag göra. Ja, lycka till. Tack ska du ha. Och ha så bra. Hej då. Detsamma. Och krama varandra.